årets bästa bok. En helt vanlig familj av Mattias Edvardsson. Den här boken handlar om en helt vanlig familj. Pappan är präst, mamman är advokat och den 19-åriga dottern. De lever ett lugnt och harmoniskt liv i Lund fram tills den dag då den 19-åriga dottern blir anhållen för mord. Det här är en väldigt skickligt berättad historia. Den är uppdelad i tre delar. I den första delen så får vi följa händelseförloppet ur pappa prästen Adams perspektiv. För att efter en tredjedel skifta till Stellas perspektiv, dottern. Och i sista delen få följa upplösningen genom mamma Ulrikas perspektiv. Men det är inte bara berättarperspektivet som ändras. Även språket ändras. För det är ju faktiskt som så att en medelålders präst tänker inte, uttrycker sig inte på samma sätt som en ung kvinna gör. Det fångar författaren väldigt bra. För att ytterligare stryka under förändringen av de olika perspektiven så byter man uppläsare. Smart. Jag är extra svag för Johanna Lancanos uppläsning av Stellas del. Hon lyckas verkligen fånga den här unga, smarta, lite egensinniga unga kvinnan. Förutom att det här är en spännande historia så tar författaren också upp ett antal intressanta moraliska frågor. Hur långt är vi som föräldrar villiga att gå för att försvara våra barn? Hur mycket är vänskap värt? Jag tycker om att bli överraskad av en bok och det blev jag verkligen av den här. Edvardsson lyckas berätta historien på ett lite nytt och annorlunda, ibland lite smartare sätt än andra gör. Det här är spänningsroman när det är som bäst, ljudbok när det är som bäst. Därför får En helt vanlig familj utav Mattias Edvardsson årets starkaste femma.